Tjenare! Idag tänkte jag visa hur jag gör när jag gör en pulled pork. Så låter det intressant så. Häng med! Här har vi då en picknickbog. Jag valde nästan 1,7 kilo. Det talar 4-5-6 timmar. Men vi börjar med att slänga igång elden så ska jag visa hur man gör en snake i grillen. Så tar vi de här så ska vi lägga på lite såna wood chips också så vi får en god röksmak. Det finns färdiga att köpa. Nu är det Weber det här då. Det finns säkert andra märken. Men de är väldigt bra. Jag har provat dem. Ska vi vinkla ner kameran här. Då har man ju lite gamla briketter. Då tar man dem. Då kan man ha dem som starter i. I röret. Ställer vi dem åt sidan lite. Så tar vi briketterna. Och så börjar man bygga upp då en liten orm här på sidan. Viktigt att de sitter ihop. Vi kör två lager. Så ger det perfekt värme för den här grillen. Jag har en Weber. De vanliga brukar ju ha en 57. Jag har en 68 tror jag den är. Den finns inte att köpa längre. Då tar vi lite sånt här papper från säckarna. Lägger vi det under. Så brukar det ta sig. Där, då ska vi göra i ordning köttet. Kan man ta bort lite av det här fettet här om man vill. Ska ta bort lite grann, det behöver inte vara helt ren. Fett är ju lite bra i matlagningen. Ger lite smaker och vi putsar lite grann bara så här. Kan man ju spara fettet om man vill göra någonting med det. Om man vill göra en tallow eller någonting. Men är det thai som det heter på svenska? Nej, ja. Har ingen användning för det just nu. Lägger kniven där. Så tar vi Johnnys vanliga gula senap. Lägger vi in den. Ska bara se här om det brinner. Och det brinner. Så.
Sen glömde jag ju att förbereda en grej då. Det var ju öppna svartpepparpaketet. Det gick ju sådär när man har senap på handen. Sådär. Back in business. Då strör vi svartpeppar över så här. På ena sidan så. Och lite på kanterna här med. Det är viktigt. Och så kör vi salt också. Man kan ha ganska rejält med både salt och svartpeppar. Det gör ingenting. Det blandar sig sen. Det är mycket kött när man blandar ihop detta sen. Ska vi köra den här på en 135-140 grader någonting kanske. Serverar vi det här i ett bröd med lite kolslå och lite barbecuesås. Jag ska visa hur man gör kolslån. Jag har haft med den i något recept förut. När jag gjorde ribs hade jag med den. Men nu kör vi den igen. Och så får ni se hur det smakar sen ikväll med. Superfint. Nu ska vi tillbaka och fixa elden. Så där. Nu har vi fått lite fart i skorstenen. Då ska vi tippa över dem här. Vi har en bra. Lägger vi dem under där. Rätta till lite, det trillar. Sen tar vi då lite ved. Oj, det var en stor. Lite stora bitar. Lägger vi en på där. Kan man ha en där. Tycker vi kör tre bitar. Det räcker att man har ved i början. Man behöver inte ha ved hela vägen liksom, för att det behövs inte. Det sätter ju smaken i början. Tar vi en liten balja. Använt den förut därför den är lite ful. Men vi ska ju inte äta ur den så det är ingen fara. Så häller vi på varmt vatten. Nu har vi väldigt varmt vatten i våran kran här. Så det duger. Så. Sen lägger vi på gallret. Där ska man försöka ha hålen lite motsatt riktning mot var så kör vi fullt öppet spjäll där. Ja, lite motsatt riktning mot vart elden är. Så när elden flyttar sig neråt här, då flyttar man hålen lite längre uppåt här. Så får man den bästa rökeffekten. Kör vi inte riktigt fullt öppet under. Ja, det kommer igång bra här. Då slänger vi på den här rackabajsan. Så har vi den här borta, en bit ifrån elden då. Elden är här,
den här. Så det blir en indirekt eld. Så får man kontrollera värmen lite då och då. Ja, och den går där. Så återkommer jag lite då och då här, så ska vi se på den. Och så ska vi göra kolslå och förbereda och sånt. Men det är ju ingen panik med det här. Jag glömde en grej. Vi ska ju sätta i termometern också. Återkommer. Nu ser man här, nu står den på 120 grader någonting. Man får kontrollera den. Åh, röker fint här. Tar vi av en sån här fin termometer. Meter heter den. Jättebra. Så trycker man in den i köttet här. Från sidan. Den ska in i mitten liksom. Ser man den? Ja, det gör man. Och sen har jag en app. Då ser jag ju precis allting där i hur det ska vara. Nej, görsmidigt. Och med locket igen. Så vi fångar in röksmaken riktigt. Sådär, då är vi en halvtimme någonting in i processen. Då brukar jag ju bara fälla undan locket så här, men bara för att ni ska se så tar jag bort det helt. Oj, oj, oj. Det ryker fint. Tar vi lite äppeljuice. En del tar äppelcidervinäger, en del tar lite allt. Jag tar äppeljuice, ganska starkt koncentrerad alltså. Soppas vatten och så ett helt sånt där litet juicepaket. Så brukar jag spraya den lite sådär med en halvtimmes mellanrum kanske, något sånt där. Så den inte blir för torr. Och så provar locket igen. Ni såg ju vilken fin rök det var alltså. Det luktar så gott här så att det är inte klokt. Det börjar bli vin, det blir varmt också. Kanske man får ta av sig tröjan. Kanske ta ett glas vin, det är ändå lördag liksom. Ja, jag visade ju en liten närbild på termometern då. Det är 3 timmar och 10 minuter kvar. Och innetemperaturen nu på köttet ligger på 30. Omgivningen låg ju på en 120 ungefär. Jag ska faktiskt försöka dra upp temperaturen lite så blir det bättre. Och målvikten då vi ska komma upp till inne i köttet är 95 grader då. Ja, vi öppnar spjällen, så nu har vi fullt öppna spjäll. Så höjer vi temperaturen lite. Så där, då ska vi göra en kolslå också. Morötter, äpple, vitkål, en skål. Hemslagen majonnäs, en liten skvätt ättika, pyttelite bara, salt och peppar. Det är det vi behöver. Jag brukar alltid ta av det allra yttersta på vitkålen så. Det räcker nog så pass. Nu tar jag av den tjocka stammen. Även ner den till lagom små bitar bara. Thank you.
brukar jag ta. Det kommer ju ingenting på den sidan. Brukar jag ta på lite salt. Det brukar jag. Det händer någonting med vitkålen när man saltar. Så ger jag den lite löv. Mosar den lite så. Mosar och boxar av mig. Den står där. Jag tar ett vanligt grönt äpple. Det här var nog ett Granny Smith heter det nog. Skrutten hoppar vi över. Det gör ingenting om det skulle råka vara några större äppelbitar eller så. Det blir bra ändå. Sen tar vi morot. Med tvättade så. Men river vi ner den på den grova sidan. Det räcker nog. Vi tar en halv till. Det blir bra. Sen tar vi en liten skvätt med. Vi tar en... knappt en kapsyl. Jag tar lite svartpeppar. Jag kan ta lite mer salt. Så. Och så tar vi våran hemgjorda majonnäs. Börja så. Och så blandar vi det här. Sen blir den här godast om den får stå i kylen en 3-4 timmar. Blir ju perfekt. Det är ju 3 timmar kvar på köttet. Såna här vitkålssallader, de blir alltid godare när de har stått i kylen. Ja, ser gott. Den blir bra. Den sitter där. Så där. Åh, vad gott. Nu längtar man till maten. Jag plockar i ordning lite och sådär och så syns vi om några timmar. Vi har kommit en bra bit in här, men kolet börjar ta slut där så vi får... Eller kolet, briketterna. Vi får lägga på lite mer. Thank you.
flyttar vi upp köttet lite däråt med. Så att det ligger för nära. Passar vi på att spraya det lite med. Så flyttar man locket, eller hålen. Där, då är köttet klart. Kolla vilken fin bark. Stänger vi av här, då kan vi återanvända de sista briketterna. Så där, härligt. Nu var det här färdigt. Ska vi se om vi kan dra ut den utan att bränna oss. Då har vi då bara, se det var fantastiskt, vilken god bark. Tar man och drar isär den här bara, med ett par gafflar så här. Ja, det här är så gött. Vi måste ju provsmaka också. Fantastiskt. Fantastiskt. Ska jag smula ner hela den här så återkommer jag alldeles strax. Så, nu har jag kört upp det här. Hackat ner det här fint. Ska vi ta. Så jag satt på stekallen med. Får vi lite extra utan den här äppelblandningen. Drar vi ner lite i här. Det är gött. Och lite extra äppelsmak i också. Oj, oj, oj. Där är väl den där. Röden där. Och så har vi våran kolslå vi gjorde förut. Och sen ska vi ha lite barbecuesås. Ger vi dem lite färgbröden här bara. Tänkte jag skulle försöka rosta utan ha fett i pannan, för de här potato bunsen, de drar åt sig så mycket. Så de blir lite soggiga då. Jag har provat med förut liksom. Och går där lite grann. Vi rör om i den här så länge. Jag har stått i kylen nu. Ja, det blev nog 4 timmar. Köttet tog ganska exakt 6 timmar tror jag det blev. Cirka 6 timmar. Det är svårt att säga, man tappar ju
tiden när man håller på här. Vänder vi dem lite så med. Vad är gött det här med att laga mat ute. Det är något special alltså. Vare sig man är här hemma på altanen eller om man är ute i villmarken. Det är special att göra det ute alltså. Vi dem åt sidan där, får frugan dem. Tar jag dem här. Då tar vi lite kött här. Eller lite, vi tar ganska rejält. Och så tar vi den här barbecuesåsen. Och sen tar vi den här kålslån vi har gjort. Ska vi prova den här goa med då? Se om den är något att ha. Och det är den ju. Kålstrån där och barbecuesåsen. Fantastiskt. Helt fantastiskt gott. Skål på er. Trevlig lördag. Ja, gillar ni den här filmen? Glöm inte att sätta en tumme upp. Och ni som inte prenumererar, glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Så syns vi snart igen i nästa film. Får vi se vad det blir. Ha det bra så länge. Hej!